3142 eller 4136 eller 4137. 42. Vilka steg bör utföras för att lösa ekvationen och i vilken ordning? Så är vi i A nu då. Vi löser den i A. Vi löser den. 5x är därmed 5 är lika med 30. Vi börjar med positiv 5, så har vi negativ 5 där. Så den här blir 0. Så har vi 5x är lika med 25. Och dividerar vi med 5, dividerar vi med 5. Så den här blir x är lika med 5. Vad gjorde vi? Addera? Nej, det gjorde vi inte. Sätter jag ifrån 5, då det blir b först. Och sen, vi dividerar det med 5. Och det. Titta på b. Har vi x dividerat med 5, sätter jag med 5 är lika med 20. Det är subtraktion, så du adderar båda led med 5. Så den här är 0, så har vi x dividerat med 5 är lika med 25. Det är division, så vi multiplicerar istället. Då blir det 1x är lika med 125. Vad gjorde vi? Vi adderar. Så det ska vara a. Och sen vi multiplicerar. Multiplicerar det. Så a och c. Titta på c. 5x. Så 3 med 5 är lika med 3. Det är subtraktion, så vi måste addera med 5. Så den här är 0. Så är det 5x är lika med 8. Dividerar vi båda den med 5. Så är det x är lika med 1,6 egentligen. Men 8 femtedelar säger vi. Då har, vad har vi gjort? Vi adderar det igen. Så det är a. Men vi dividerar det. A och d. Titta på d. X adderar med 5. Dividerar med 5. Är lika med 3. Här, vi kan inte börja med positiv 5, därför egentligen, därför är det lång streck där. Det betyder att den här egentligen ingår i en parentes. Så vi kan börja med dividera med 5, motsatsen på den är multiplicera med 5. Så har vi x addera med 5 är lika med 15. Nu kan vi subtrahera med 5. Så att x är lika med 10. Där var 10 och där med 5 är 15, dividerar med 5 är 3. Så vad gjorde vi här? Vi multiplicerade. Vi tog c och sen vi subtraherade. Tog b.